Om man ska försöka dra liksom någon syntes då, av vad vi har pratat idag, så kunde vi konstatera att det, Oddvar var först ut från Flesberg kommun, och han pratade om det här med att när man ska bygga nytt, att vikten av att skapa lokaler som kan fylla flera syften så att det verkligen blir mötesplats, och som man inte bara tänker på att hålla nere klimatavtrycket utan av själva byggnationen, utan också utav att se till att använda lokalen så mycket som möjligt och så många timmar på dygnet som möjligt, så blir det också ett sätt att minska klimatavtrycket utav den. Så att man tänker på att en byggning kan ha flera syften. Och också det här att det har ett starkt symbolvärde av att träet syns i dagen i byggnaden, så det inte är täckt av andra materialer som man inte ser att det är byggt i trä. Och vikten av att ta med kravställningen så att det inte kommer direkt att att det vore bra om ni kunde, för då är det lätt att kravet på trä eller klimat åker bort därför att det är för dyrt, för krångligt, för svårt, eller det har vi aldrig gjort förut. Magnus Riese pratar om att det finns ganska mycket som det finns behov av att undersöka kring det här med framförallt stora byggnationer i trä, och när man kommer in med mera komplexa byggnationer som sjukhus, det finns många krav som behöver fyllas, och att vi verkligen behöver bygga kunskap där och forska mera och satsa resurser på det kring både brand och bärighet och ekonomi. Johan i Växjö pratade om att de hade lyckats minska CO2-utsläppen per invånare med 95,1% sedan 2008. Genom att jobba med sin träbyggnadsstrategi, genom att sätta mätbara mål också från politiken och inte bara lägga en strategi utan att säkerställa att det blir någonting av den. Så att det här med koppling också till vad Mikael Jenberg pratar om, att det behöver finnas en vision och en vilja. Och ju tydligare bilden är, just starkare eller ju större är sannolikheten att det blir så. Min favoritexempel på det, alla kategorier, är president Kennedys vision av att sätta en man på månen. Det var inget jobb som han gjorde själv, men det släppte loss en massa innovationskraft och idéer och entreprenörskap som hjälpte till att göra det möjligt att faktiskt göra så att Neil Armstrong kunde sätta sin fot på månen ett antal år senare. Han pratar också det här om att trä är lätt att bearbeta och att det blir färre fel i byggnationen, att de har märkt det. Mikael Jenberg, som sagt, vikten av vision och att tänka stort. Och att om man tänker stort så man kanske inte når ända dit, men man vet aldrig vad det kan ta sig. Man trodde ju inte att det här utter in den här liksom hotellet med ett litet glasrum under skulle leda till ett stort uppdrag i Kina. Men om man vågar tänka så kan helt nya möjligheter och vägar öppnas. Så frågan är, vad är ert hus på månen i just din kommun? Nick, egentligen så skulle man kunna lägga med hela hans presentation i min sammanfattning. För den innehöll så mycket bra trender, bra tips och bra, alltså det här med trenderna och roadmappen och funderingar kring LCA-analysen. Den presentationen kommer att skickas ut till er, så läs och tugga och begrunda allt som står i den. Nu på sluttampen så har vi haft Hans Olav och pratat om det här med att offentliga inköpen i Norge står för 16% av det totala klimatavtrycket. Jag vet att i Sverige så upphandlar offentliga sektorn inköp för 700 miljarder kronor, och det är klart att det ger ett betydande avtryck och att man därför behöver tänka sig för hur man hanterar de där pengarna och på vilket sätt man styr dem. Och att man oftast bara mäter på kostnad och tid, och då kanske man behöver komplettera det med andra mål i sin upphandling också. Så att man också väljer målen för sina inköp med omsorg och inte bara dundra på med 15-20 mål, för då blir det bara onödigt dyrt, utan att fundera över var gör vi störst skillnad och var lämnar vi störst impact. Och att man ibland ska fokusera på behovet man har och inte på lösningen. Och där tänker jag att man från politisk sida har ett ansvar att tänka ett steg längre. För att om man innan bilen uppfanns skulle liksom fråga om människors behov, så hade det varit häst och vagn, så ville de ha hästar som sprang snabbare, åt mindre mat och bajsade mindre. Det var lösningen. Det var inte bilen man såg framför sig. Och hade man frågat oss för 10 år sedan så var det ju inte en smartphone som vi trodde skulle förändra vår vardag. Så att man har med sig det ifrån när man funderar över vilka behov finns i framtiden och skapa byggnader utifrån det.
Och det är ju egentligen lite här som att renovera hemma. Man behöver lägga gott om tid på ett gott grundarbete. Spackla och slipa som är så hejdundrande tråkigt. Men det blir inget bra om man inte gör ett gott jobb. Och så är det med upphandling också. Gry pratade om det här med att ersätta material med högre utsläpp med andra och att också räkna med hela livsperspektivet så att inte man till första hand, och där finns ju också kopplingar tillbaka till tidigare seminarier idag, att stommarna i en träbyggnad behöver inte gå till förbränning. De kan användas till andra ändamål när just livstiden för den här byggnaden är slut. Och att planera för lång byggnadstid. Jag har jobbat i Stockholm ett antal år. Där rev man ett stort betonghus mitt i regeringskvarteren som var byggt på 80-talet för några år sedan. Och det var inte för att huset inte gick att använda. Det var för att det var byggt på ett sånt sätt så det gick inte att bygga in liksom att fylla dagens behov på teknik och ventilation på det sättet. Så då var det billigare att riva huset än att ändra det. Galet tycker jag. Så livstiden är helt enkelt väldigt viktig och att så att man inte, som Per var också inne på, låter sig bedras av att byggnationen tar väldigt mycket utav de koldioxidutsläpp som en byggnad faktiskt har totalt. Boverket har 6 områden som de möter på, eller som de mäter och följer upp på, som Per berättade, och utifrån byggproduktionens påverkan. Och att i LCA-analysen att det är viktigt att definiera den här livslängden på bygget. Att miljöfarliga kemikalier har ökat med 98% sedan 2008. Jätteläskigt tycker jag, om man ser till allt ifrån multiresistenta bakterier till hur vi mår framgent. Vi har ingen aning om hur det här påverkar våra kroppar. Viktigt också att ställa krav på det, tänker jag, så att vi får en hälsosam miljö att vara i. Och vi kan också konstatera att det kanske går att sätta krav när det gäller gräns som Lidl hade gjort på CO2 per kvadratmeter som man ska tillåta utsläpp. Och att det är viktigt att sätta sina mål och sina visioner i ett sammanhang så man förstår varför gör vi det här? Varför bestämmer vi det här? För då blir det också mycket lättare att få acceptans. Det var dag nummer 1 på Tree to Tower. För er som är med via webben så tackar vi så mycket för att ni var med idag. Ni har ju lite svårt. Vi webbsänder inte middagen så att ni kan inte sitta med i soffan hemma och ha lite party hemma. Men ni är hjärtligt välkomna att ansluta tillbaka igen imorgon. För er som är kvar så hoppas jag att de allra flesta av er återkommer imorgon. Vi startar här klockan 09:00 prick. Tack för hjälpen idag med att hålla alla tider. Det här har gått fantastiskt bra och det är stor del också till er förtjänst, både ni som har talat och ni som har lyssnat. Mässan här utanför, den håller öppet till klockan 5. Så passa på att titta på innehållet i de montrar som du har missat och prata med våra utställarna. De är såklart här för er skull. Mingel och middag är klockan 18:30 på Elit Stadshotellet. Mitt utanför statyn på Sola, Eva-Lisa Holst, som är symbolen för Karlstad. Och imorgon så kommer vi ha tydligare affärsfokus. Vi kommer titta på 3 tematiska områden inom träbyggnation och innovation. Och vi kommer också få lite mera funderingar om vad som blir av nästa steg av The Bioeconomy Region. Och vi kommer få reflektera och fundera över steget eller projektet Indubygg som också ska dras igång här om ett litet tag. Men från och med klockan 08:30 så öppnar mässan. Vi startar här klockan 9 imorgon bitti. Välkomna då och tack för idag.